ganska lika. Det är folk som blir kära, folk som blir slut. Så att min ambition är att det görs på ett nytt sätt. Där är du. Var det något särskilt? Jag var skådespelare från början. Det passade mig inte. Jag var rätt usel skådespelare. Och... Jag kommer få så mycket pisk hemma nu. Det gick ganska lätt. Alltså hon ser så gråtrist ut. Ja, men det där är inte jag. Det är min tvillingssyster. Det är Elinor. Oj, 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 vad det här kommer att skita sig. Jag skriver förhållandevis fort. Kolla. Så för mig är det en ganska bra timpeng som. Och jag hoppas få göra det så småningom. Att skriva en serie som repriseras vart femte år. Som folk tycker är fantastiskt. Och...